Ja, 12 gastkramande minuter plus ett varv har vi att se fram emot i race 3 Rotax DR2 Masters. Fredrik Björk i masterposition. De röda lamporna är släckta. Racet är igång och Fredrik Björk tar hand om ledningen. Där bakom då Antti Ollikainen ut som tvåa. Hård körning här gentemot Nick Hansell som laddar för att försöka gå förbi. Och Nick Hansell tar sig upp då på en andra plats här i inledningsskedet. Antti Ollikainen svarar och uppe då som tvåa på väg här genom sista svängen. Det är då på en tredje plats. Ja, det är, ska vi se här. Ja, vi har på en tredje plats därefter. Inte då Nick Hansell utan det är Max Johansson Rundberg som har tagit sig upp. Och sen är det Elisabeth Nieminen på en fjärde och Nick Hansell är nummer fem. Så ska det vara en riktigt bra start alltså här av Elisabeth Nieminen som ju hamnade lite efter ett av kvalhiten tidigare och nu alltså med och kör om de tre främsta platserna i detta race 3. Inte ett av kvalhiten utan i ett tidigare race. Elisabeth Nieminen. Vi har ett nytt varv som ska ta sin början och Fredrik Björk utmanas här av Antti Ollikainen som går upp och tar sig förbi. Och Fredrik Björk tappar då ner till andra platsen. Max Johansson Rundberg därefter på en tredje. Där är Mortensson på en fjärde. Kim Koivio på en femte. Nick Hansell sex och Elisabeth Nieminen har tappat många platser på det senaste varvet. Nu på en sjunde plats. Därefter har vi Peter Eklöf då på en åttonde. Sett nytt varv som ska ta sin början och det är Fredrik Björk som utmanas här av Max Johansson Rundberg. Han laddar för att försöka ta sig förbi och lyckas också med detta. Max Johansson Rundberg uppe som tvåa och Fredrik Björk nu på en tredje plats. Därefter har vi Ralf Mortensson nu på en fjärde. Vi har Kim Koivio som nummer fem och Nick Hansell därefter då på en sjätte plats. Som sjua sen Elisabeth Nieminen och åtta det är Oskar Löfqvist. Vi har, ja det är Nick Hansell som försöker ta sig upp en placering lite längre ner här. Men går förbi då Kim Koivio och ser ut som att han lyckades också med detta. Nick Hansell upp en placering och så går han förbi även Ralf Mortensson som gör en väldigt lång sista sväng här och tappar två placeringar från 4 till 6. Ralf Mortensson i detta race 3 klass Rotax DR2 Masters. Vi har Antti Ollikainen i ledningen tätt följd av Max Johansson Rundberg som har riktigt bra fart här i då detta race 3. Följt på en tredje plats av Fredrik Björk. Vi har Max Johansson Rundberg i detta nu förbi Antti Ollikainen som dock svarar och tar tillbaka ledningen. Allt jämt Antti Ollikainen i ledningen och Max Johansson Rundberg därefter då som nummer två. Vi har Fredrik Björk därefter då på en tredje plats. Det är Nick Hansell som följer på en fjärde. Kim Koivio femma och sexa är Ralf Mortensson. På en sjunde sen följer Oskar Löfqvist, åtta är Elisabeth Nieminen, nio är Peter Eklund och på en tionde plats där har vi nummer 44, han heter Per Gurrisson. Och Max Johansson Rundberg återigen förbi Antti Ollikainen som dock tar tillbaka förlorade platsen. Fortsatt Antti Ollikainen i ledningen och Max Johansson Rundberg då som nummer två. Därefter har vi då på en tredje plats Fredrik Björk. Max Johansson Rundberg försöker utmana Antti Ollikainen gång på gång här. Kommer nästan upp jämsides här och Max Johansson Rundberg tar sig upp i ledningen. Går förbi Antti Ollikainen och
är nu uppe i täten och så svarar Antti Ollikainen. De kommer sida vid sida här nästan. I ingången då till den sista svängen kan kanske öppna upp möjligheter för Fredrik Björk att komma tillbaka in i racet från sin tredje plats. Därefter har vi då Nick Ansell på en fjärde och som femma då Ralf Mårtensson. Kim Koivio följer sen. Ja, det är Oskar Löfqvist numera på en sjätte plats. Kim Koivio har tappat ner till den sjunde. Elisabeth Nieminen följer på en åttonde. Och sen har vi Per Gudisson på en nionde och Peter Eklund då som tia. Och det är strax så ett nytt varv som ska ta sin början med Max Johansson Rundberg längst fram i ledningen. Han startade ju i rutan, ska se här, i ruta 4 på griden i den här, i detta race 3 och har kört upp sig tre placeringar till ledningen och nu 1,8 sekunder till Antti Ollikainen som följer på en andra plats. Fredrik Björk är trea. Vi har Nick Ansell på en fjärde. Ralf Mårtensson på en femte plats. Sen följer på en sjätte plats Oskar Löfqvist. Och sjua är Elisabeth Nieminen. Hon har tagit sig upp en placering här. Per Gudisson på en åttonde. Sen är det Kim Koivio som har tappat ner till en nionde plats. Peter Eklund följer därefter på en tionde plats. Vi har ett nytt varv som ska ta sin början. Det är Max Johansson Rundberg följd av Antti Ollikainen på en andra plats. Fredrik Björk på en tredje. Nick Ansell på en fjärde. Ralf Mårtensson som femma. Oskar Löfqvist följer sen som sexa. Vi har Elisabeth Nieminen som nummer sju. I detta race 3, Rotax DD2 Masters. I bild just nu Antti Ollikainen och Fredrik Björk, tvåa respektive trea. I detta race 3, lite längre ner, så är det Kim Koivio, ja, det är två, det är Max Johansson Rundberg. Ska vi se här, ja, det är nummer 96, Kim Koivio, som utmanas av Gudisson. Hårdkörning de två emellan vad gäller åttonde platsen. Kim Koivio uppe på en åttonde och därefter då på en nionde plats Per Gudisson och sen är Peter Eklund på en tionde. Ja, vi närmar oss ett nytt varv som alldeles strax ska ta sin början, vilket betyder att det är fyra minuter kvar, lite drygt. Och Max Johansson Rundberg i ledningen får kontroll på detta. En lucka ner till då andraplacerade Antti Ollikainen som i sin tur utmanas av Fredrik Björk. Och så är lite varvningar på gång här. Det är Antti Ollikainen då som tvåa, Fredrik Björk på en tredje plats. Nick Ansell följer sen på en fjärde. Och som femma då Ralf Mårtensson, sexa är Oskar Löfqvist, sjua Elisabeth Nieminen och åtta Kim Koivio. Nia Per Gudisson och tia Peter Eklund. I bild just nu Antti Ollikainen och Fredrik Björk, de två som gör upp om andra platsen i detta race 3, Rotax DD2 Masters. Det är Antti Ollikainen fortsatt då på en andra plats. Fredrik Björk är inte någon möjlighet att ta sig förbi, fortsatt kvar då på en tredje plats. Nick Ansell följer sen då som fyra. Ralf Mårtensson på en femte plats. Oskar Löfqvist är sexa och sjua Elisabeth Nieminen. Lite varvning på gång här samtidigt som Fredrik Björk nu tar sig förbi Antti Ollikainen och går upp som tvåa. Skifte vad gäller andra platsen. Fredrik Björk förbi Antti Ollikainen. Fortsatt Max Johansson Rundberg i ledningen. Påbörjar ett nytt varv. Fredrik Björk ganska nära där bakom. Bara 1,8 sekunder. Fredrik Björk, bra varv här på senaste varvet. Hela 6 tiondelar snabbare än Max Johansson Rundberg. Och
Ja, kanske då slagläge att försöka närma sig lite grann här och få möjligheten att återigen utmana om första platsen då. Fredrik Björk, startnummer 94, ska ta sig direkt en lucka ner till Antti Ollikainen som följer då på en tredje plats. Idvard som tar sin början, det är fortsatt då Max Johansson Rundberg i ledningen. Fredrik Björk då där bakom har krympt avståndet ytterligare med 4/10 ungefär på det senaste varvet. Fredrik Björk kommer allt närmare som nummer 2. Antti Ollikainen följer på en tredje plats. Nick Ansell 4. Och därefter då på en femte plats Ralf Mårtensson och sexa är Oskar Löfqvist. Sjua Elisabeth Nieminen. Ja, riktigt bra slagläge just nu för Fredrik Björk som kör för att kunna utmana Max Johansson Rundberg om då första platsen i detta race 3. Med bra slagläge här så tappar han, ja, han tappar lite grann här på det senaste varvet och Fredrik Björk 2/10 i förhållande till Max Johansson Rundberg. Han krympte avståndet men tappar lite grann här nu på slutet och är då tvåa med en lucka på en sekund upp till Max Johansson Rundberg när vi nu går in i den sista minuten av detta race 3 Rotax Tele 2 Masters. Så efter det är det ju ett avslutande varv också och just nu är Max Johansson Rundberg med god kontroll på detta genom sista svängen och ut på start och målrakan. Ett nytt varv tar sin början. Därefter då Fredrik Björk som har tappat 8/10 på det senaste varvet. Det var en sekund tidigare, nu är det 1,8 för Max Johansson Rundberg som kör ifrån Fredrik Björk med bred marginal på det senaste varvet. Max Johansson Rundberg med god kontroll på detta när vi nu närmar oss ett nytt varv som alldeles strax då ska ta sin början och full kontroll på detta då. Max Johansson Rundberg, ett nytt varv, tar sin början. Han hinner precis passera innan det att de 12 minuterna är över, vilket betyder att det är lite drygt ett varv kvar som återstår av detta race 3 klass Rotax DD2 Masters. Fredrik Björk, han jagade frenetiskt tidigare, var riktigt nära och hade absolut slagläge för att komma ikapp, men på slutet här Max Johansson Rundberg drygar ut och har full kontroll på detta när det sista varvet nu ska ta sin början för Max Johansson Rundberg i ledningen. Följ då på en annan plats av Fredrik Björk. Vi har Antti Ollikainen på en tredje plats. 4 Nick Ansell, 5 Ralf Mårtensson och 6 Oskar Löfqvist. Målflaggan är framtagen och det är bara de sista svängarna som återstår och det är full kontroll på detta. Mot mål, mot segern. Sista kurvan är passerad. Här kommer i mål som segrare Max Johansson Rundberg. Andra platsen då till Fredrik Björk, 3 Antti Ollikainen, 4 Nick Ansell, 5 det blev Ralf Mårtensson, 6 Oskar Löfqvist, 7 Per Gudisson, 8 Kim Koivio, 9 Peter Eklund och 10 Elisabeth Nieminen.